Hej, jag heter Edvin Ryding och jag spelar prins Wilhelm i Young Royals. Hej, jag heter Roja Shekersöz och jag är konceptuell regissör för serien. Hej, jag heter Lisa Ambjörn och jag är huvudförfattare. Och nu så ska vi ta och djupdyka lite i Young Royals. Det är ändå en svensk young adult-serie. Vad tror ni är anledningen till att den har blivit populär? För att den är så jävla bra. Jag tror också att det är en kombination av det ni har skrivit som är en väldigt universell historia. Som många kan känna igen sig i, ihop med hur vi regissörer och hur jag som konceptuerande valde att gestalta det. Och era performance, vad heter det? Prestationer. Jag tror att det har varit en väldigt fin kombination. Ja, och jag tror att det också är typ det svenska vemodet som typ finns i ganska mycket av vår kultur. Som jag tror är universellt och som jag tror många känner igen sig i, men som man kanske inte är vana vid att se utforskas på det sättet i en ungdomsserie. Jag är av den uppfattningen i alla fall att många ungdomsserier tidigare har varit, det är väldigt mycket det görs för vuxna och det är nostalgiporträtt på många sätt, vilket gör att det förskönas. Men jag tycker inte att vi har förskönat någonting. Alltså när man berättar om en sån, det är ganska stora det är så här, monarki och det är skola, det är ganska stora känslor och titlar vi jobbar med. Men jag tror det är jättetacksamt att vi har en så här klassisk, alltså det är underskattat, en sån här struktur som är det är så här förbjuden kärlek, det är klass, det är lögner och det är de här klassiska tematiken som man har berättat om i årtionden. Ja. Och sen som du säger, gör vi det på ett ganska unikt sätt. Det är ju intressant att den är på svenska och den handlar om ett svenskt kungahus men att det ändå är, jag tror som du sa också, att det är en universell berättelse, så det är en universell tematik som vi alla går igenom. För jag vet att vi diskuterade mycket också innan när vi höll på, innan vi började filma hur vi skulle göra det. Och att vi gavs tillåtelse att tänka extra varv. Kan vi tillföra någonting nytt till den här genren, alltså young adult-genren? För man är så van att se de här historierna berättas på ett visst sätt. Och jag tror också det har att göra med att vi faktiskt är yngre. Som har varit med och skapat den här serien. Just det där du säger, att vår blick är kanske lite närmre och lite mer kanske relevant. En grej är faktiskt hur vi har castat. För att det är någonting som många kommenterar på ju, att vi har castat riktiga ungdomar faktiskt. Och att vi har castat, att vi har en sån mångfald i vår cast. Det tror jag faktiskt också spelar stor roll. Att folk är ju så här, men gud, de har riktiga tonåringar som spelar tonåringar. Det tror jag. Ja, jag har hört många som har sagt att anledningen att de typ klickade play var att de såg bara naturlig hud. Ja. Och att om det är en sån liten grej som gör att man ens känner att det här kan vara någonting som sticker ut. Och vad för andra saker då, tror ni som är sticker ut från andra ungdomsserier? Omar Rudbergs stämband. Faktiskt. Ja. En väldigt stor portion. Men jag tror att, som vi pratade innan lite, alltså castingen tror jag är någonting unikt. En grej som jag föll för ganska tidigt, vi problematiserar aldrig sexualitet eller vi problematiserar aldrig det som sticker utanför normen på det sättet, utan vi problematiserar snarare det normativa. Och det tror jag är speciellt för den här serien. Wilhelms problem är inte att han är kär i en annan kille, utan hans problem är att han är kronprins. Gör heller aldrig riktigt en grej av att vi har en diverse cast heller. Vilket jag tycker är bra. Och det är väldigt vågat och unikt. Det är också hur vi speglar heteronormativitet i serien. Alltså till exempel med i säsong 1 så är det ju August och Felice. Och man ser deras typ sex och närhet och intimitet i relation till Simon och Ville, så är det ju faktiskt också det heteronormativa vi speglar och de gränser som det faktiskt sätter på människor. Ja. När man har en förutfattad mening om hur någonting ska
vara eller hur någonting ska genomföras. Att så här, de här sakerna behöver man göra för att det ska vara sex och det går till på det här sättet och man har de här rollerna. Så tror jag också att folk dras till det för att det är det som är det konstiga i Young Royals. Inte Simon och Willes kärlek som är väldigt organisk och liksom de söker sig fram till den tillsammans. Och som du säger, det är aldrig en fråga om att varken Wille eller Simon eller håller på att söka i sin sexualitet, utan de söker sig mot varandra. Ja. Och det är problemen det är det andra samhället, det är alla andra som reagerar på det. Exakt. Det är inte dem. Och det måste jag också säga att så här, nu kring säsong 2, för då har ju Wille en liten moment med Felice där de blir intima. Och där kommer jag ihåg att jag pratade med vår intimitetskoordinator och jag pratade med Nikita. Det finns någonting i liksom, som alltid har funnits där i Simon och Willes intimitet. Den ser inte så självklart, alltså den är väldigt sökande och den är väldigt liksom rå på det sättet. Det är något knä här och där och det är tänder som slår i varandra. Liksom. Och det här har vi pratat om från början, liksom, vilket är väldigt charmigt. Men då liksom ville vi att så här, i Felice och Willes fall, vilket är liksom en heterosexuell intimitetsstund, nytt ord, att det ser liksom så flödigt ut och det ser så liksom smidigt ut och de vet hur de ska röra sig med varandra, men man ser att det inte känns rätt. Jag tror också fotot som i första säsongen, Mareks foto och Mattis musik, tror jag, eller vet jag, är väldigt unikt för en ungdomsserie. Båda de här grejerna tar karaktärerna på allvar och gestaltningen på allvar. Det tror jag jag tror att det är en väldigt stor del av seriens identitet. Det gäller att göra aktiva val, för att när man bara låter saker ske så sker de som de alltid har skett. Det kommer förslag som alltid brukar komma. Om man inte hela tiden ifrågasätter och liksom tänker så här, men vänta, varför gör vi så här? Eller varför vill jag ha den här låten? Det är för att jag alltid är van att höra sån här musik vid sån här scen. Okej, men kan man lägga en punklåt här istället för en poplåt? Liksom? Och det tror jag faktiskt är annorlunda från väldigt många ungdomsserier som jag själv kollar på. Att vi liksom vi bygger vår egen värld i det och då blir den också unik och egen. Exakt. Och det handlar ju om medvetna val, som du säger. Så det är det enda klappa igen. Ja, verkligen. Bra jobbat. Vad skulle ni säga är den största skillnaden mellan säsong 1 och säsong 2? Alltså det som kommer upp i mitt huvud är så här juice. Det är liksom, what kind of juice? Det är orange juice. Mycket mer apelsinjuice. Mycket juicigare. Ja. Det är mycket mer dramatik. Det är som att vi har så här höjt upp allting. Det var som att vi så här, om vi aldrig får göra mer så ska vi kräma ut allting. Liksom. Vad säger du? Ja, och det är väldigt tacksamt med en säsong 2 för man har ju redan satt upp alla karaktärer, man har satt igång allas resor. Så i säsong 2, speciellt när man skriver den, så är det ju liksom allting är redan på plats. Det är bara att låta det blomma ut. Och våga vara, liksom, när jag säger såpig så menar jag det som någonting väldigt positivt. Alltså att det handlar bara om karaktärerna och deras relationer. Och i säsong 2 skulle jag säga att största skillnaden är väl att det finns väldigt mycket hemligheter i säsong 2. Och att vi liksom på olika nivåer utforskar att hålla en hemlighet, vad det gör med en. Både i det lilla, mellan 2 kompisar eller mellan någon man är kär i, till liksom det här stora liksom kungafamiljen i vår serie, som vad det gör med en att behöva hålla saker hemliga för världen utanför för att kunna ha ett liksom privatliv och vad det i sin tur får för konsekvenser. Men ja, det är väldigt juicy. Och vi fördjupar oss i fler karaktärer. Ja. Det är fler som får plats liksom, i säsong 2. Ja, för det märkte man ju verkligen i säsong 1 var ju liksom intresset också för de liksom mindre karaktärerna var ju enormt. Och då var en insikt som vi hade liksom i manusrummet var att vi vill se mer av de här karaktärerna, men vi måste göra det genom vår maincast. Genom vår 5 hitta sätt att få in dem i berättandet. Och det har vi verkligen tagit in och har varit fantastiskt för att vi har ju, alltså hela casten är ju otrolig. Jag tycker också att det är en annan dramaturgi i den här säsongen och det blir det när man ska fördjupa fler karaktärer. Och då blir den liksom såpig på ett bra sätt, men det är också liksom varje karaktärs dramaturgi förändras ju jättemycket. Det är det som är så häftigt för att det blomstrar verkligen ut. Jag satt ju jättelänge och försökte förstå Wilhelm den här säsongen. Vi hade ju ett samtal där jag satt och var så här, fattar inte vad fan gör sig. Fattar ingenting liksom.
Men det handlar inte om att jag ska liksom försvara Wilhelms aktioner, utan liksom, jag måste bara liksom förstå vart han kommer ifrån. Och det bygger på hemligheter. Ja. Och skam på ett eller annat sätt. Liksom. Men också desperation. Liksom. Och då, det är ju intressant vad det gör med en människa. Det har ju blivit som att det finns en liksom, Wilhelm framför kameran och det är du. Men det är också som att det är en röst inne i mitt huvud nu som bara gör saker. Och jag sitter där och bara, men Wilhelm, varför? Nej, varför gör du det där? Du ska ju... Och sen bara, fan, nej han måste göra det. Oh shit, det här kommer påverka honom jättemycket. Och det har blivit, alltså det är det som är så mäktigt med kreativiteten. Att den liksom genomsyrar allting och har blivit till sitt eget universum. Så ibland så känner jag att det inte ens är jag som skriver, utan det är liksom någon sorts liksom allvetande utanför som bara, nej tyvärr kommer det här behöva ske, och man bara, okej. Men det är ju inte så här, jag kom på en grej nu som vi pratade om, för att säsong 1 är ju Wilhelm väldigt liksom extrovert på ett annat sätt. Liksom. Vi öppnar med att han liksom nitar någon på en nattklubb. Liksom. Men han har också så här, sina små grejer som så här, bita på naglarna, knugga bröstet, liksom, det är så ångestgrejer. Och vi pratade ju om inför att så här, bara, vad händer om man liksom vänder allt det här inåt? Den här säsongen, det är en liten fun fact då, att han biter väldigt mycket på insidan av läppen. Oj gud, jag har suttit och gjort det hela. Jag med. Det har ju fastnat nu, tyvärr. Dålig vana. Men det är sån intressant så här, symbolik. Ja, och alltså bara också att han börjar gå hos psykolog. Ja. Alltså det vänds ju in på alla nivåer, det är det här jag menar. Alltså liksom, alla karaktärerna gör det. Nu har ju hela fanbasen en massa teorier och de är i olika läger. Och de har liksom skrivit novell, de har skickat förslag på avsnitt. Så att vi har ju lite annat utgångsläge för säsong 2. Så alla kommer ju liksom ha redan massa känslor inför säsongen. Och bli besvikna, glada, arga, hata oss. Vi kommer säkert få massa hot och massa kärlek. Folk kommer flyga till Stockholm för att hitta er. Ja. Och Tommy, som är en ny medlem i casten. Fina Tommy. Men vad känner ni inför? Hela grejen med den här säsongen tror jag att det kommer vara en vattendelare. För att som du säger så har ju många en redan liksom fast etablerad bild av att så här, de här karaktärerna tycker vi om, de här tycker vi är osköna. Liksom. Och det märkte man ju direkt vilken sida folk tog. Liksom. Det som också är skillnaden nu är att vi kanske vänder upp och ner på det där lite grann. För att Ville, som jag sa, jag har jättesvårt att förstå honom liksom, och kunde inte alls sympatisera med honom. Liksom. Och det tror jag att många inte kommer kunna göra. Och samma med Simon säkert. Medan man för typ drottningen och August känner så här, ja vi förstår er. Drottningen liksom man förstår henne mer den här säsongen tycker jag. För att så här, hon har dels sitt jobb och hon har dels sin roll som mamma. Liksom. Och det återkommer flera gånger. Liksom. Wilhelm säger till henne, så här, kan inte du snälla bara vara min mamma nu? Liksom. Och apropå då Tommy liksom, som kommer in som ny, det blir också väldigt intressant. För att trots att han liksom kommer in den här säsongen så har ju folk redan en uppfattning om vem han kan vara. Eller vad det kan innebära. Utan att de ens liksom har sett en enda scen med honom. Så det tror jag också kommer vara vattendelare. Vissa kommer tycka att han är liksom snällast av alla. Vissa kommer tycka att han är manipulativ. Tror jag. Jag tror verkligen man måste titta på hela säsongen. För att om man blir besviken så ska man inte sluta titta. Nej. För att, det är en hel berättelse. Alltså, jag tror att mycket av liksom, säsong 2, det som jag är så stolt och så glad över att vi har gjort, är att vi har varit modiga. Lika modiga som vi var i säsong 1 och testa och hitta den här världen tillsammans. Så i säsong 2 att inte göra det för lätt för tittarna. För människor är inte lätta. Människor är komplexa. Alla människor gör rätt och fel under sitt liv. Och vi lever i en tid nu där vi gärna vill bestämma vilka som är goda och vilka som är onda. Och jag är ju av uppfattningen att man varken kan vara en god eller en ond människa, men man kan göra goda eller onda handlingar. Och alla rättfärdigar sitt eget beteende på något sätt. Det finns väldigt få människor som är så här, jag är ond och jag ska begå ont. Ja. Nej, man tänker, jag har en idé om varför det ska vara så här och så här. Och så gör jag det. Och jag tror att tittarna, som du säger, de kommer gå igenom allt som karaktärerna gör. Och de kommer ändra sig under säsongen. Ja, de kommer ändra sig och vi ger dem allt. Men det är också för att vi litar på vår publik. Och det tycker jag är så himla fint att kunna göra. Att inte vara så här, men det är ungdomar så då ska vi berätta för dem att när någon har varit taskig mot den, då står man upp mot dem och så går det dåligt för dem. För så är det inte i verkligheten. Men till exempel när vi introducerar Marcus som karaktär spelad av fina Tommy,
Vi hade ju jättemycket diskussioner om vilken typ av karaktär Marcus skulle vara och vilken typ av kille som skulle kunna fånga Simons liksom, uppmärksamhet. Också för att ge Simon ett alternativ till att utforska sig själv, till att kunna hitta kärlek som inte har alla de här andra förbehållen som det innebär att dejta någon ur kungafamiljen från en annan klass. Men det var också en viktig grej med Marcus var ju det här, när någon annan har lite starkare känslor för en så hamnar man ju lätt i en position där man kan utnyttja dem. Och det är en intressant dynamik. Där det också är så här, det var så här, vi satt och snackade om sådana stories när man har varit kär i personer eller någon har varit kär i en själv. Och att när man liksom blir övertygad av någon om att så här, jo men du och jag är ju bra. Ja, vi ska ju hänga ihop. Vi ska ju ha varandra liksom. Och att det finns ett liksom litet maktspel i det. Som också, jag tror att alla karaktärer under säsongen faktiskt någon gång nu utövar lite makt. Och inte bara är offer. Nej. Utan de gör faktiskt aktiva handlingar. Jag tänker en annan grej som folk kommer reagera på är ju såklart Sara och August. Men jag tycker att det var så viktigt med Saras karaktär som från början har haft den här liksom kommit in på den här skolan i en helt ny värld, känner sig hemma, också passar in i den här världen där det är tydliga regler, speciellt när hon är liksom på spektrat. Hon har haft en idé om så här, det här är rätt och det här är fel och så här ska man vara och så här ska man inte vara. Och så plötsligt är man kär första gången. Och så helt plötsligt faller allt det där. Och man kan inte liksom, men jag känner ju det här. Och som gör allting mer komplext. Och det kommer ju från riktiga historier av personer som är på spektrat, att det kan vara en stor grej i ens ungdomsår när det händer. Så det tyckte jag också var viktigt för att just göra dem mer komplexa. Jag tycker det är skitintressant med Tommys karaktär, med Marcus då. Intressant att se vad folk kommer tycka om honom och hans resa. För vissa har redan tankar om honom. Så kommer de få nya tankar i start och sen i mitten, slutet, så han förändras ju också. Ja. Och beroende på vem man är så kommer man ju tycka olika om hur rätt och fel han har. Det finns ju många vändpunkter i hans linje som blir jätteintressant att se hur folk reagerar. Undrar om det finns ju läger Wilhelm, läger Simon, undrar om det kommer bli läger Marcus. Jag tror det. Team Marcus. Men kommer de vara för eller emot tror ni? Marcus? För Marcus tror jag. Tror du? I alla fall till en... Ja, just det, precis. Ja, det kommer ju svänga någon. Nej, jag tror absolut att det kommer finnas människor i slutet som kommer känna att så här, this is not gonna work. Ja. De är på ruta 1 på ett eller annat sätt. Och också för jag tänker kanske i säsong 2, Felice är ju den som kanske också alla från säsong 1 liksom, ja men det är hon som knäcker koden med vem det är som har lagt ut filmen. Hon är liksom, tar in Sara till den här världen, liksom öppnar upp massor med olika liksom, positiva saker i andra karaktärer och gör också en egen liten resa av att liksom, börja ta kontroll över vad hon faktiskt vill och känner. Men jag tänker att det är intressant mellan henne och Sara för att Sara är ju alltid en beroendeställning till de här tjejerna på skolan. Det spelar ingen roll att hon 100% är inne och att de älskar henne för att det finns en stor klasskillnad. Ja. Och hon är beroende av deras välvilja för att få hålla på med hästarna till exempel. Så det där finns ju liksom i alla, att det är inte så lätt att säga liksom, ja den gör rätt där och den gör rätt där och den gör fel där, för att det är mer komplext än så. Och jag menar Marcus karaoke-scen. Hur kan man inte älska Marcus? Alltså snälla. Alltså, snälla. Ja, men, och när ni spelade in den. Ja. Jag ber dig. Alltså han bjuder på sig själv på alla nivåer. Ja. Och det är vackert. Och man älskar en person som bjuder på sig själv. Han är ju, alltså det tänkte jag på liksom första gången jag såg det på en skärm liksom, och såg Marcus liksom. Att han är ju på något sätt trygghet förkroppsligad. Liksom, i sättet han liksom för sig, han klär sig, han pratar och han liksom jobbar i stallet. Och liksom, han är stabilitet på något sätt. Whereas Ville är motsatsen. Ville kaos. Helt liksom... Och också den karaoke-scenen när Simon ser det där i honom. Det var ju också... Den skrev jag ju för att jag tänkte det här är det som Simon önskar att han skulle kunna göra med Ville. Men det är omöjligt, för om han stod på ett litet hak med Ville så skulle det väcka en helt typ av annan reaktioner. Medan han och Marcus kan ändå vara lite skyddade i att de är vanliga människor som ingen är
mer intresserad av än att de går upp på en scen och har lite kul. Och att det är en frihet i det. Som ville i den här säsongen kämpa med att inte liksom hitta. Edvin Ryding, Ja. hur har Young Royals förändrat dig och din tillvaro? Eller har den förändrat Ja, någonting? det har den. Den har den absolut. Alltså jag kan liksom inte sticka det under stolen, för det har den. Det har ju alltså rent symboliskt inneburit många olika saker. Fler följare på Instagram och liksom uppmärksamhet och liksom, men också, det är ju jobb. Jag trivs inte så mycket med tanken på att jag hela tiden liksom känner att det blir en del av min identitet. Och det handlar liksom inte om Young Royals i sig, utan det handlar om liksom förväntningar snarare. Det var också en grej som jag kände var jobbigt liksom inför säsong 2. Att jag visste att vi hade förväntningar på oss. Det hade vi liksom inte från publiken. Liksom. Det hade vi inte under säsong 1. Men jag kände också en större press. Alltså så här, vi måste klara av att bortse från förväntningarna, för att då blir vi låsta om vi fastnar i förväntningar. Liksom. Att vi måste kunna få vara fria och improvisera och vara kreativa på det sättet. Det var ju väldigt annorlunda liksom bara rent yrkesmässigt, och det känner jag liksom när jag gör andra projekt också. Att jag har förväntningar på mig. På grund av det här? Eller? Ja, ganska tätt in på att jag började casta för Young Royals så reflekterade jag jättemycket över liksom så här, vad handlar liksom det här jag håller på med om? Alltså vad handlar mitt konstnärskap om? Och för mig handlar det så mycket om att så här, beröra människor. Young Royals har liksom visat det för mig. Att det går. Om man jobbar hårt och är modig liksom. Vad fint. Men, och det är jag väldigt, väldigt tacksam över. Och det ger mig trygghet liksom, å andra sidan. Så det har ju ruckat på någon slags balans inom mig. Liksom. Både på gott och ont, skulle jag säga. Ja, men jag håller med om att det är den här rucka på balansen på något sätt i en. För jag menar, jag tror varken du eller jag, Rojda, kunde förutse att man någonsin så skulle bli typ stoppad på gatan som regissör eller manusförfattare. Eller alltså den typen av uppmärksamhet. Att vi har massor med följare på Insta är weird liksom. Jag har ju vetat teoretiskt att det går att förändra eller att påverka. Men just att uppleva att något man har varit med och skapat har påverkat så många människor och faktiskt förändrat vissa människors liv. Det låter lite så här, men det är sanning, det är fakta. Yeah. Och förutom det, alltså ni skådespelare är ju liksom ansiktet utåt, så det är ofta ni liksom som syns, och i det här fallet har ju vi också fått ganska mycket kontakt med med tittarna, vilket är ovanligt tror jag. Alltså den liksom, så mycket som vi har fått. Och det har varit speciellt för att liksom inte ta ansvar. Man vill ju liksom svara alla, man vill ta hand om folk, man vill diskutera, men det finns också någonting i mig som har jättestort motstånd mot det, för att jag vill att verket ska liksom tala för sig självt och att det liksom ska få... Ja, jag är liksom lite, jag har liksom en skräckblandad förtjusning just av att vara så tillgänglig för tittarna. Verkligen, alltså för att jag relaterar jättemycket när du säger sådär. Och jag tror också att så här, det finns något fundamentalt i det här skapandet som är att så här, bara, men jag gör min konstnärliga, det sättet jag bidrar konstnärligt till det här, det är liksom i tagning liksom, och i konversationerna mellan tagningar. Och sen så är det liksom publikens uppgift att tolka den. Liksom. Då skrivs det om på något sätt, för att det är deras tolkning som räknas i det. Liksom. Och när man kommer in i den fasen så kan jag bli ganska obekväm, och det handlar framförallt väldigt mycket om så här, imposter syndrome. Att jag känner att så här, nu kommer de komma på mig här, att jag kan ingenting om film eller serier, liksom. Jag kan ingenting om den här berättelsen. Liksom. För att så här, på ett sätt kan jag ju inte det, för det är deras tolkning som räknas. Jag känner sådär varannan dag. Ja. Men jag tror att en viktig grej som jag tror att vi egentligen alla känner och bär, det är ju så här, vi är lojala mot historien. Ja. Vi är lojala mot berättelsen Young Royals. Och det går då inte, alltså folk skriver ju 1000 tips till mig, eller så här borde det vara, eller så här, vi vet att andra tror att du kommer ge oss en kärlekstriangel, men vi vet att du är bättre än så, att du inte är så korkad. Och försöker liksom manipulera en till att göra någonting. Och då är jag alltid så här, det spelar ingen roll. Nej. För jag är bara lojal mot en enda sak, och det är berättelsen. Och varenda tolkning av berättelsen, både liksom den som har visats och den som är på gång eller vad det nu är ju rättfärdigad
på något sätt. Alltså man får tycka att det är töntigt med en kärlekstriangel och man får tycka att det är liksom exakt vad som behövs och man får tycka att det är liksom problematiskt. Man får tycka allt det liksom. Och det är det som är det vackra. Ja. Man får det. Ja. Det är helt okej. Exakt. Tack så mycket för att du var med och lyssnade på oss. Hoppas du gillar säsong 2, den streamar nu på Netflix.